Hallå mina vänner, hoppas allting är fett bra med er. Med mig är det grymt bra. Och idag så är det Crew 2 som gäller. Men vi ska köpa Driver San Francisco banden. De släppte den i onsdag. Och det är en så här speciell bil från en spelserie. Alltså det är en bil som kommer från så här Driver-serien. Och jag körde mitt första så här Driver-spel när jag var typ så här 7 år gammal, 6 år gammal. På så här gamla Xbox. Alltså den hette inte ens Xbox 360 eller Xbox One. Utan den hette Xbox. Alltså fattar ni hur gammal den är? Den var fyrkantig låda med ett kryss på. Alltså det var illa, okej? På den Xbox i alla fall så körde jag det Driver. Och jag älskar det. Det var riktigt dåligt, men jag tyckte om det. Sen dess har de släppt flera till. Och de släppte ett spel 2012-ish som hette Driver San Francisco. Och det är därifrån bilen kommer. Och jag tänker, det vore ju fett nice. Eller hur? Visst vore ju fett nice att köra Driver idag. När vi ändå ska köpa bilen i The Crew 2. Så vi kör till Driver. Så hoppar vi över till The Crew 2 och jämför hur de ser ut. Alltså. Det är fett bra plan, eller hur? Jag kom precis in i spelet. Jag pausade direkt när jag kom in. Jag har inte kört det här spelet på 5-6 år. Det är så länge alltså. Jag körde varje dag förut. Jag klarar det 100%. Jag älskar det här spelet. Är vi redo eller? Är vi redo? Ja, alltså inte så fult va? Nej, det här var inte så dålig graffe. Man ser att det är så här 7 år gammalt. Men no, nej, det var inte så farligt va? Ni ser, det här är bilen vi ska köpa sen. DRV SF som står här. Och kolla, nu är det någon sån här story-grej. Jag ska starta bara story mode. Så att nu är det lite story. Det roliga är okej, när man kommer ut i free mode. Alltså, det är då spelet lever. Nej, det är first person också. Jag visste inte. Jag kommer inte ihåg att det är first person. Vad sjukt. Det är asnice ju. Jag håller på att köra då så här värsta jakten här. Så här polisjakten för att försöka komma till free mode. Och grejen med free mode som gör det så nice är... Är det som händer nu? Alltså man kör nu och jagar den här bad guyen. Och sen hamnar man i någon sorts koma. Okej, det låter hemskt att det är det som gör att spelet nice. Men man hamnar i någon sorts koma, okej. Och man typ drömmer allt. Så att man drömmer och typ kan så här styra hela världen. Och så här bara skifta mellan bilar och... Alltså det är så nice. Jag snackade lite om det i något avsnitt av The Crew. För typ så här, var det förra avsnittet eller det innan det? Någonstans där. Jag tror nu olyckan sker alltså. Ni ser att bad guy jagar oss. Och vi sitter där i förarsätet. Oh man. Visst är det här? Ja, det här det sker, eller hur? Jag tror det. Ja, kolla, exakt. Där sker det. Okej, så nu, det är nu vi kommer in i drömstadet, liksom. Här är han vi spelar. Jag kommer inte ihåg vad han heter. Vet inte, vad heter han? Jack. Alltså, han är din vit man, 35 års ålder, med rätt så mycket skägg. Kolla nu, ser ni det här då? Nu är vi inne i någon sån här konstigt så här GTA-läge ovanför molnen, liksom. Tanner. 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 All right. Vi är inne i drömvärlden. Och, alltså jag vet inte, kolla här. Det som händer är att man är inne här. Och så kan man bara åka runt. Alltså man kan åka runt i stan. Man är i San Francisco. Och så kan man bara så här leta efter en fet bil. Typ, vad är det här? Audi RS6. Ja, men den gillar vi. Bam. Tar vi den. Och så helt plötsligt glider vi runt i RS6. Alltså fattar du? Fattar du nice där det är? Så bara nej, vi kör hellre en grå istället. Så bara bam. Så kör vi grå. Alltså jag älskar det. Det är så dumt, men det gör hela spelet till ett helt annat spel. Det är helt plötsligt är det inte bara så här ett helt okej basic bilspel, utan det blir värsta så här feta actionfilmen. För man kör så här uppdrag. Uppdraget kan vara typ så här stoppa den här människan. Och så bara byter man mellan bilar. Man bara, okej, vi har sett den här svarta bilen framme där vi ska ta. Så bara sakta ner tiden så här. Bam, byter till den och bara... Pof. Alltså, ser ni hur soft och enkelt det där är? Alltså, det gör så bra flow i hela spelet. Jag älskar det. Och sen så låser man upp fetare. För jag tror inte vi har så bra bilar än så länge ute på gatorna. Ser ni att det är bara typ så här samma bilar? Så här Dodge Neon, vi har någon taxi... Vad mer har vi? Jag kollar, ni ser jättemycket RS6-or. Alltså jag tror, här är en bubbla. Här är lite annorlunda. Alltså jag tror man låser upp fetar, för jag kommer ihåg, det finns ju så här Ferraris och så här Pagani Sonda kommer jag ihåg finns. Alltså riktigt bra bilar, men jag tror de kommer lite senare i spelet. Jag vet inte om man kan ta dem riktigt än, alltså. Vi ska i alla fall bort till Tanner's Car, står det nu. Och sen också så här, i free mode så finns det... Okej, vi krockar, det bara byta bil. Ni ser hur lätt det är. Men sen också i free mode så finns det så här speciella uppdrag. Typ man är ute och så här kör... Och sen så är det bara så här, typ här är så här, typ ett pågående så här bankrån eller något. Så kan man typ så hoppa in i en polisbil och försöka stoppa bankrånarna. Eller typ man ser en så här bil som typ står parkerad någonstans. Så kan man så här sno den och försöka göra ett stunthopp med det. Alltså det är asnice. Nu ska jag hoppa in i Tanner. Just det, så heter den. Här är så hans bil. Okej, det är det här vi ska köpa idag.
Cannot complete a city mission first. Jaha, vad betyder det då? Vi kan inte köra vår bil än. What the hell am I supposed to do now? Är det en street race? Ah, kolla, nu blir det så här snack om. Kolla, ser du att det kom någon sån här polisbil som körde förbi och värsta... Ska vi hoppa in i dem? Ja, help them. Ja, det står på skylten där. Okej, vi kör det. Alltså, ni ser, det här spelet är så nice. Jag glömde bort hur bra det är. Jag önskar... Jag är så för mig. Jag önskar de skulle släppa det här igen, fast med så här ny grafik och typ multiplayer. Det hade varit så nice. Eller multiplayer fanns förut, men ni fattar. Okej, nu är polisen alltså. Vad är planen nu då? Vi ska plocka han i blå bilen. Okej, låt oss se. Jag vet inte hur svårt det här är. Stay in the zone and stop him. Okej, vi får inte åka utanför zonen för då lyckas han fly. All right. Ja, ni ser den röda cirkeln. Vi måste hålla oss innanför röda cirkeln. Kan vi byta bil eller? Ska vi... Nej! Okej, jag får se. Vi tar en bil längre fram. Fattar ni? Förstår ni vad jag försökte göra? Här, ta ner. Audi. Där! Åh nej! Jag håller på att köra in oss själva. Åh, vad dålig här. Okej, det är svårt. Jag har inte kört på sju år. Men alltså jag lovar, när jag släpptes, jag var bland de första i världen som klarade det 100%. För jag satt dag ut och dag in. Jag gjorde inget annat än att bara andas det här spelet. Och sen började jag köra multiplayer-grejer. Alltså det var så kul. Okej, ta den här bilen. Okej, krocka in oss igen. Jag touchar honom lite i alla fall. Ta, vad är det här för någonting? Ja, perfekt. Det är en sån här charger. En krallig bil. Här kommer han. Det är så dålig. Jag fint oss. Amen. R6-an. Åh, skojar du? Va? Okej, wow. Vad var det där? Okej, ni ser hur lätt spelet blir när man helt plötsligt kan byta och ta hans bilar. R6-an kom in, macka in honom och vår bil som så här själv körde sig själv medan vi var uppe i någon annan bil bara tar sista smällen. Okej, det där var nice. Kolla, nu vill vi upp så vi kan köra ett uppdrag här. Och det bara fanns så mycket uppdrag i stan och man så här... Det blir aldrig tråkigt, för man kör helt plötsligt story-uppdrag. Och sen så bara hoppar man in i en sån här stunt-mission eller någonting när man är ute och kör. Nej, jag gillar det alltså. Jag vill inte sluta spela, men vi ska gå över till... jag vill inte sluta spela, det är askul. Vi ska gå över till... Connection Error. Okej, tack. Till The Crew 2 alltså. Men okej, kolla på bilen vi stannar innan vi avslutar. Vi ser, Driver SF står det på reggplåten. Jag hoppas jag gör det i The Crew 2 också, det har varit nice. Charger RT, ni ser lite gul-orange färg. Fälgarna. All right, jag är redo. Jag hoppas att bilen är lika fet i The Crew 2 alltså. För jämföra grafiken, båda spelen kommer från Ubisoft. Så det är lite så här, lite liknande. Ni ser, kolla, okej, jämför här. Ni ser, San Francisco i The Crew, Ubisoft Driver San Francisco. Och sen så jämför med The Crew 2 sen alltså. Inne i The Crew 2 alltså. Gud, alltså jag på riktigt älskar bilspel så mycket. Jag har verkligen alltid gjort det sedan jag var liten. Men man märker det. Alltså så här, spelvärlden är så... Alltså är så influerad av så här bilspel. Alltså även fast ditt spel inte är ett bilspel. Så förr eller senare så blir det det alltså. Jag säger det, kolla. Fortnite. Vad är det? Man springer runt och så här dansar på så här folk och skjuter med shotgun. Helt plötsligt så släpper de bilar. GTA, ett spel med så här... Okej, för sig det är ju ett bilspel. Grand Theft Auto, okej. Ni förstår vad jag försöker komma till i alla fall. Vi gör 2 mil och 585 000 crew credits. Det är 70-tals vecka i The Crew 2. Och här har vi Driver San Francisco Bundle alltså. Kolla, fälgarna är rätt. Charge RT-loggan där. Det ser ju bra ut än så länge. All right, Arne. Så Challenge RT, hur ser den ut i The Crew? Jo, den ser ju likadan ut, eller hur? Jo, den ser likadan ut. Kolla, däcken enda som inte. De är inte sådär i spelet. Den ser likadan ut alltså. Ja, den ser lika... Nej, det står inte Driver SF. Varför inte? De borde ju gjort det, eller hur? Det borde stå Driver SF, eller hur? Det hade varit asnice. Vad kostar den? 5000 spänn alltså. Ja, det är ju inte jättemycket pengar för att vara ärlig. Det är väldigt billigt. Vi har ju för sig typ så här neonet och svarta fönstertoningen. Det är därför. Jag är nyfiken. Okej, jag tror det här är det normala när den inte är pimpad. Så här ser det ut när man köper den från fabrik. Alltså bara helt vanlig. Ja, den ser rätt annorlunda ut. Och eftersom vi köpte den här Driver San Francisco-bilen så kommer den se ut... Ja, den ser ut så här alltså. Ja, jag gillar det. Ja, det ser bra ut. Det ser ut som spelet. Det ser ut som ut och kör. Ja, vilken skillnad alltså. Men ändå, kolla grafik. Alltså, The Crew 2 är ju inte känt för att ha fetaste grafiken på marknaden. Men glider alla runt i 70-talsbil eller vad händer? Ser ni? Vi åker på, vi är inte värsta skådet här alltså. Nej, vi glider med dem. Vad konstigt.
Alltså jag gillar det med The Crew 2 att folk säger när det är 70-talsvecka, alltså folk hoppar in i sina gamla amerikanska muskelbilar och kör. När det är så här motorcykelvecka, men då är det motorcyklar som gäller. Jag gillar det. Vi måste alltid se till att hålla det. Vi försöker haka på temaveckorna så mycket vi bara kan. Jag hoppas att vi har fler till bra temaveckor. Alltså Ferrari-veckan var ju det sjukaste jag varit med om. Det var ju så... Wow, bro! Kör all! Vi åker vidare. Jag vill inte synas på de här två längre, alltså. Han klippte ett träd det första han gjorde, liksom. Direkt som han klippte. Okej, han låtsas som inget. Vi såg inte det där, alltså. Hallå, vänta. Jag håller på att gå in och kolla på våra race och se att vi har ett nytt race. Jag tänkte köra ett race som vi aldrig kört förut. Så bara ser att alla har så här typ gul bild och sen en dödskalle. Det är väldigt coolt, alltså. Är man 5 år gammal tycker man om det här. Och sen den här, helt plötsligt så bara är det typ rosa och en gammal Mustang. Är det här något nytt race, eller? Är det här ett nytt race? Har jag missat? Once upon a time in Brooklyn. Jaha, vi måste köra Mustangen. Ja, men det vi kör i Summiten kanske. Jaha, vi måste köra med Mustangen. Okej, back it up, back it up. Vi är på väg in i ett street race i San Francisco. Ni ser, vi har inte klarat det till max. Så att jag menar så här, San Francisco commute, det är perfekt. Det är 70-tals veckor, precis för driver San Francisco. Vi måste. Okej, vi måste. Det regnar. Jag ångrar mig. En gammal 70-tals amerikansk bil i regnet. Alltså vi kan ju redan bara skriva på som organdonator med en gång. Men vi behöver inte donate sugarcoat it liksom. Gud. Men jag läste så bra kommentar förut. Det var någon som skrev det. De bara, kan de inte göra en so Swedish vecka? För vi hade ju so French veckan som var bara så här franska grejer och Bugatti Deep Blue. Det var ju so French 2. Och bara fattar vi sån här so Swedish vecka där vi typ bara har svenska bilar och så släpper de Volvo till spelet. Alltså det hade varit sjukt. Vi har snackat om det förr, men det vore så bra. Det vore så bra. Alltså här, massa race med Koenigsegg. Vi kör lite så här typ Volvo, de kanske släpper Polestar. Är Polestar svensk? Jo, men det är väl ändå. Jo, det är det. Men ni fattar, det hade varit så nice. Det hade varit så nice. Alltså, okej, för Polestar kanske är svenskt, men de där är säkert var typ ägda av något helt annat land, alltså. Jag vet inte hur mycket av själva företaget som är, ja men såhär, svenskt, ni fattar. Okej, det här är nice, vi glider igenom San Francisco då. Men det hade varit soft. Det är såhär en vecka jag gärna hade velat se. Och typ så vi har ju driftveckor som kommer upp. Och sen så har vi, vad heter den andra veckan? A World of Cars. A World of Cars, eller hur? Okej, let's go. Okej, det var nice. Softa över det hoppet, den här snykelvägen. Så jag vet inte, det verkar ändå vara bra veckor som kommer upp. Men driftveckan ser jag mest för mycket framåt. Den där blir grym, alltså. Man måste börja inse när jag kör det här racet bara hur stort The Crew 2 är. Att så här, vi åker runt i San Francisco nu. Och typ hur många gånger har vi varit här? Typ sen när man kör klart New York-racet. Och New York-racet går igenom hela USA. Alltså det är så sjukt vad stort det här spelet är. För så här, vanliga spel är så här, driver i San Francisco. Du är bara i San Francisco. Sen The Crew 2, de bara, men du typ är vad du vill. Bara ha kul. Vi hörs som en kvart. Eller en vecka, eller typ tre. Det är så här, det är så stort. Man fattar, jag fattar inte hur de lyckas. Så här, hur kan vi köra ett helt race som bara, alltså åker igenom San Francisco. Och vi typ inte svart. Vi har varit igenom en liten del av det. Alltså det är ändå så här, alltså alla städer är ändå så bra gjorda. Ni förstår vad jag fattar vad jag menar. De ändå är en lycka så återskapar så att det känns som den känslan. Det är inte så här fyra hus och typ en liten hamn. Och det är så här, det här är San Francisco. Och så här typ en liten Golden Gate Bro. Utan det är ju en full-on San Francisco-kopia-stad. Alltså ni ser, det är så bra. Och typ det här hoppet med den här snirkel. Alltså jag vet inte vad det här stället heter. De som kommenterar förut. Men den här jättevälkända vägen i San Francisco som går så här. Alltså jättekonstigt. Jag vet inte vems idé det var, men det verkar nice. Jag vill lätt vara där och gå förbi det någon gång i verkligheten. Men så här, tänk nu. 2020, okej. Vi har The Crew 2. Det här släpptes för 2 år sedan. Och vi har hela USA som karta. Alltså, där är 2018. Alltså, förstå om 100 år. Förstå om 200 år. Alltså, inser ni hur sjuka tv-spel kommer vara när vi alla är döda? Alltså, jag är avis på framtiden, alltså. På våra barnbarn och allt det. Jag är avis på dem. Fattar du hur bra deras tv-spel kommer vara? Kommer vi sitta där som så här gamla gubbar och tanter och bara, jag kommer ihåg Crew 2, alltså. Hade hela USA som kartar, tog typ 40 minuter. Folk bara, okej, kul, jag ska gå och spela med PS12. Jag ska bara koppla upp den här i hjärnan så sitter jag här och spelar. Syns om 3 år. Alltså,
Jag vet inte, jag är ändå lite glad att vi lever på den här tiden vi gör. Åh, gud. Jag satt och snackade med Regina om det här om dagen. Med så här, men ifall vi lever i en simulation. Och det finns ingen chans i världen. Vi måste ju göra det. Ifall tv-spel är så här avancerade nu liksom, och datorer. Och så här, när uppfanns första datorn? Var det 50 år sedan? Jag ska kolla. När uppfanns första datorn? Alltså så här, bra. 46. Electronic Numerical Integrator and Computer. Okej, okay, 1946. Ja, men säg mindre än 100 år. Alltså, ni fattar, så har vi kommit så här långt. Från liksom en dator som var lika stort som typ ett klassrum till vart vi är idag. Det är sjukt. Som sagt, tänk 100 år till och sen 100 år till på det. Det är läskigt. Alltså, det är läskigt. Jag vet att Elon Musk har en sån regel med... Jag tror jag har hans brorsan en sån regel med. Som är så här... De får inte snacka ifall, om så här existens och ifall mänskligheten lever i en simulation när de sitter i en hot tub. När de sitter och badar i en jacuzzi. Jag förstår det alltså. Det är så här man tar sig inte ur den här jacuzzi. Man kommer sitta där hela natten. Okej, okay, the crew två då. Vi har Dodge Challenger RT som låser upp på guldpris. Så att jag vet inte, vi låser upp den som guldpris bara för att låsa... Alltså så här, guld tror jag kommer vara rätt lätt den här veckan. Då låser vi upp den bilen. Men den är inte så dyr, det är en street race bil. Vi köpte den för 5000 crew credits och hade några saker vi ägt redan. Den är inte så dyr. Street race Mustang Boss, vi kör den. Och sen street race Beetle, det var den på banan, eller hur? Okej. För vi, alltså jag tror vi ligger rätt bra till med vår... Åh, den här bilen är så fet. Alltså du skojar, den här bilen är så fet! Åh, den är så snygg! Jag gillar den här 70-talsveckan. Det här är en street race. Det är once upon a time, alltså. Det är den vi kör nu. Så att jag trodde verkligen att vi hade kört den innan, men det hade inte. Så det är helt nytt. Det är kul att de lägger till nya street race. Jag gillar det. Men jag gillar att vår bil är så sjukt snabb också. Vi har inte Nitro Kermis på den, va? Nej, det har vi inte. Vi har inga galna mods på någon av bilarna, eller hur? Jag tror inte vi kommer behöva det. Vi behöver sätta så bra tid som... Okay. Det blir silver för oss den här samvittet. Vi behöver sätta så bra tid som möjligt. Jag tror inte det kommer vara något snack om saken för Platinum. Men jag tror vi kanske kommer typ att köra om den här. Eftersom det är första gången vi kör racet. Jag har ingen aning vart vi ska. Alltså jag känner mig helt vilse. Nu är jag inne i New York i alla fall. 25% redan, och jag har inte ens gått en minut. Okej, okay. Det är inte så långt alltså. Men ser ni att det är så här lite, det är lite filter på skärmen. Det är inte så överdrivet. Det är inte så överdrivet som det var förut med neonveckan. Allt bara lös. Det såg ut som att vi var med i J.J. Abrams film med lens flares överallt. Utan det är lite lugnare den här veckan. Men jag undrar, kolla. De hade ändå så här first person i Driver San Francisco. Jag undrar hur många av de bilarna och hur mycket så de kunnat återanvända för det spelet när de gjorde det här. Förstår ni vad jag menar? Alltså här, typ tänk i GTA 4. Där har de ju... Oh my god, vad har hänt där? Wow! Det är värsta story. Men så tänker GTA 4, då har de ju jättemånga bilar som finns med GTA 5. Alltså de har ju säkert använt alla de modellerna och bara piffat upp dem och så här uppdaterat och gjort dem lite mer HD helt enkelt. Lite bättre graff. Varför låg den här i mitten av racet? Lite bättre graffer och bara så här mer moderna. De måste säkert gjort det jättemycket med typ så här från Driver San Francisco också. För jag tänker för det här spelet finns det mycket att kunna återanvända. Också typ av stad. Alltså tänk om de redan har byggt upp Driver, alltså hela San Francisco i Driver. Skulle de ju lätt kunna ta många av de husen till det här spelet. Det är fett smart det. Tänk om de bygger upp ett stort bara bibliotek liksom. Men jag vet att min brorsa snackade om det. Det finns något... Alltså han länkade Instagram-sidan som jag skulle följa. Jag kommer inte ihåg vad det hette. Man länkade från en Instagram-sida och ett företag som jobbar med typ just det. Att bygga upp ett stort spelbibliotek. Så här, man kan ta så här delar, man bara, men jag behöver typ en brandpost eller jag behöver en sån här standardbit. Så kan man så här, ta det från det 120 000 första försöket. Och jag är fett nu med det här. Så kan man ta det från det här biblioteket och typ så här, använda i sin egen spelvärld. Och jag tänkte på det, jag bara, fattar ni hur bra tv-spelen kommer vara sen? För så här, då är man inte begränsad helt plötsligt av att man måste ha 150 miljarders miljoner i så kapital för att göra sitt egna spel. Utan bara, men jag tar de här grejerna från det här gratisbiblioteket och använder dem i mitt spel och jag har en bra idé. Och bara såhär, jag kollar lite YouTube-videos och typ lär mig hur man gör det här. Alltså såhär, typ information och hur att lära sig saker kommer helt annorlunda i framtiden och det är redan helt annorlunda nu. Alltså. Det är inte så att man behöver inte gå
en femårig kurs för att lära sig alltså, om ett specifikt ämne. Man behöver inte liksom hela den processen, den ser så annorlunda ut. Alltså det, när internet, nu med internet också, hur mycket gratis information det finns där ute. Det är helt sjukt. Alltså så här, verkligen, ifall det är någon där här och vi är där hemma som bara, ah, men jag så tycker det är fett kul att typ så här skapa min egen app, eller jag så tycker det är fett kul att typ så här lära mig verkligen vara bra på att rita, eller bara, alltså jag har ingen aning, twerk, I don't know, vad ni vill göra. Alltså det finns info där ute. Alltså jag lovar att ni kommer hitta det ni söker, och ni kommer kunna så här nörda in er på det så mycket så att ni blir så sjukt bra på det och bara så här, ja, men jag tror det. Alltså så här, det finns såna här grejer med så här 10 000 timmar. Om man lägger 10 000 timmar på någonting så blir man grym på det, då blir man proffs på det. Jag tror det är fett viktigt. Alltså hitta er sak i livet som ni bara, det här känns inte som jobb, jag skulle kunna göra det gratis. Och lägg så mycket timmar på det. Alltså lägg så mycket fokus på det och bara så här, använd det i hela ert liv. I hela ert liv, ni fattar vad jag menar. Alltså bara så här, hitta det ni verkligen älskar. Det kan vara så här tennis, det kan vara, ja, men typ så här, gör korttricks, jag har ingen aning. Ni fattar, det kan verkligen vara någonting sånt. Och bara fokusera så mycket på det och se till att ni bara så här lär er det. Bara, det blir er grej. Kommer hjälpa er så mycket i livet. Jag tror verkligen, för så här, det finns ingenting, det finns så många jobb idag som inte var jobb för 10 år sedan. Alltså jag sitter och spelar tv-spel just nu och så här, oavsett, jag får ju betalt för det. Det är ju jättekonstigt, för mig är inte det ett jobb. Det är så här, jag gör ju mycket jobbrelaterade saker, men just den här stunden, det är inte något jobbigt jag gör. Det är bara rent ut sagt så här, shit, ni fattar vad jag menar. Ja, det är verkligen nice. Okej, okay, vänta, vi kör igen den här racen, det här vi körde innan ju. Det här vi körde i free mode med vår kamarometer, med vår charger. Nej, Challenger var det, driverbilen. Okej, okay, den här Camaron var lite lättare att köra än en driverbilen, för att vara ärlig. Den var skön, den var inte lika snygg dock, men jag gillar den. Jag märkte den när körde innan, men ser ni den här typ gräsklippan eller vad den är? Jag vet inte, en blower som sitter på vår bil, alltså på motorn som sticker fram där. Jag märkte att så här, hålen på den så här, rörde sig när vi så här, bromsade och gasade innan. Jag vet inte hur de funkar och vad grejen, men jag antar att de så här, släpper in luft eller någonting, eller hur? Men jag tänkte på det, bara så här, hade jag velat lära om det? Alltså jag är helt ointresserad av det. Men man ser att jag hade velat lära mig om det, då hade jag bara kunnat googla så här. Först och främst, steg ett hade varit att ta reda på vad den här gräsklippan heter. Vad heter det? Och då är det bara att söka typ så här, ja men leaf blower, så här classic American muscle car leaf blower. Se vad som kommer upp. Gå in och leta upp och bara, okej, okay, det är en sån där 100 000, över 100 vi nöjda. Och bara så här, leta rätt på vad den där motorgrejen heter. Sen när man fått reda på namnet så bara slår man in det på typ så här YouTube eller Google och bara så här, how does amerikansk muskel leaf blower work? Och sen så bara finns garanterat en 10 minuters video där ute som berättar det. Och så är det bara att gå vidare därifrån. Ni fattar. Och sen helt plötsligt så är så mycket information där ute man har. Det är så bra alltså. Så att, ja men verkligen. Ifall det är någonting som ni är intresserade av så bara googla det. Google alltså. Det använder av det. Det är så bra. Okej, vi kör vår gamla söndermoddade. Ja, den här är så fet. Alltså jag gillar den här bilen så mycket. Det var länge... Jag glömde bort hur bra den låter. Det var länge sedan vi köpte den. Men det är vår gamla Racing Ferrari. Jag tror innan flytten. Jag tror inte det var efter. Så att det var, ja, men 2-3 månader sedan. Och vi har inte riktigt kört den så mycket som dess. Det var Ferrari-veckan. Jo, Ferrari-veckan kanske vi körde. Då tror jag att vi körde den. Så att det är tur att vi har den. Och kolla nu. Alltså nu när vi kör summiten. Behövde jag modda upp den här eller ens köpa den? Nej, för vi har den redan. Det är så nice. Det är så nice att allting vi gör i The Crew 2. Man kommer tacka sig själv för det senare. Alltså på ett eller annat sätt så kommer man göra det. Jag gillar verkligen det. Att man så här bygger ett stall. Man bygger upp sin så här gubbe i spelet och bara blir så här bättre och bättre och bara lär sig mer och mer och så här får användning för det i framtiden. Jag tycker fett mycket om det, hela den så här sättet att spela på. För typ varenda liten onödig bil vi köper, för att den typ ser kul ut eller så här, bara vad är det här för bil och varför har den typ 3 däck? Så bara helt plötsligt bara, hör ni, nu är det dags för veckan med den här bilen med 3 däck. Alla människor där ute som har den här bilen, välkomna fram. Så här, typ ingen i spelet förutom vi som har den. Man bara, så. Det är asnice. Bara så när man köper bilar utav så här ren nyfikenhet. Och det visar sig vara värt det liksom. Sista racet, sista checkpointen. Klappad och klara sig. Nu är vi, ja men i princip klara. Kolla det här sista eventet med 70-talsveckan. Jag vet inte, jag tror vi tyckte, alltså såhär, känns som att man har gjort det mesta man vill göra. 105 000, över 100 är vi nöjda.
Jag funderar på ifall det finns några med 70-talsbilar kanske vi borde köpa, eller hur? Men ändå 2 mil, så vi borde nog bränna lite pengar på 70-talsbilar. Men annars, alltså 70-talsveckan i The Crew, den var nice. Jag gillar den. Det gjorde mycket så här kul som man inte skulle ha gjort i vanliga fall. Och sen är vi på rank 1500. Det viktiga med den här sammeten är silver. Ärligt talat, guld behöver ni inte ha. Alltså platen, de är bara för att ni tycker den här grejen, alltså den här neonen är snygg. Men det fanns ju liknande itemshoppen. Så att, men kolla. Legendary Parts Boosted, det är Demolition Derby. Alltså det är jättejobbigt att få Demolition Derby-delar. Det tar lång tid. Och ifall ni kan få Nitro Chemist, det är inte super bra delar, men det är ändå så här Legendary Kit. Kan ni få ena halvan av den och sen andra halvan nästa vecka på guld, alltså då har, du behöver ni aldrig bry er om så här Demolition Derby-delar igen. Så att det är fett värt det. Det kan jag verkligen rekommendera. Och det är 1500 ligger vi på. Det var inte en svår summit. Så att... Försök att jaga det. Så, alltså guld är nog lätt att få den här veckan. Platinum också. Men silver åtminstone alltså. Det är inga konstigheter att få det. Det klarar ni. Det är fett värt. Jag kommer också göra det. Jag och min brorsa laddat upp vår första så här, hälsa- och gaming-video på YouTube-kanal. På Boosted-kanalen. Jag kommer lämna, eller ni kommer se den som så här, endcard efter det här. Då. Så att ifall ni sitter och chilla och kolla på en till video. Så jag tror ni kommer gilla. Vi sitter och snackar och gamer med... Med Mishy Rage och jag spelar Warzone. Alltså jag är inte bra på Warzone, men wow vad kul det var. Det var askul. Och så sitter vi och snackar så gaming och hälsa och allting. Så att det är fett nice. Och om ni inte gör det, bara gå ut och googla lite. Jag lovar, gå ut och googla. Googla någonting som ni är intresserade av. Det kommer vi tacka själva för i framtiden. Alltså. Hur som helst, tack så mycket för att du kollat. Jag uppskattar verkligen. Vi syns och hörs imorgon klockan 6 alltså. Eller imorgon 14 med nästa crew-video. Tills dess, stanna med er. Tja då.